Idag söker Gabbe äntligen professionell hjälp hos en psykolog och vi ställer oss frågan på vilket sätt kommer AI att ta alla jobb? Plus en massa marknadsstök förstås. Välkomna till ett laddat börslunch. Det är inte jag som behöver hjälp, det är marknaden. Det är den 26 februari. Börsen är faktiskt upp 0,65%, men den är speciell och psykologen i fråga heter Niklas Laninge, sparpsykolog på Opti i kombination med chefsekonomen och arbetsmarknadsviskaren Susanne Spektor. Tillbaka från sportlovet båda två. Ja. Allmän marknadskänsla, är det bara jag som upplever att marknaden är lite schizofren? Men den är lite stökig, kanske framför allt på börsen. Där den verkar känslig för olika små signaler. Ja, jag tänker väl mer hushållen är väl lite i limbo, känns det som. Jag trodde att de skulle vara lite mer optimistiska så här under 2026, men jag tror Susanne kanske har glada nyheter till dig alldeles snart. Snälla. Men ska vi nämna Nvidia också? Några korta tankar där? Nej, vi pratade ju kort om rapporterna här innan och det är inte någonting jag har hunnit läsa, utan jag tänker att den här utbyggnaden av datacenter alltså bara kommer fortsätta. Som jag nämnde också, Elon Musks grandiosa ambitioner om att sätta AI-center i rymden. Ja, om han har om hälften av det stämmer som man säger, så herregud vad det kommer behövas chip. Mm. Ja. Frågan om det är Nvidia chips. Nej, men det är väl man har så högt ställda förväntningar, så även om man slår förväntningarna kanske man ändå inte slår förväntningarna tillräckligt mycket. Det är väl lite känslan efter den här rapportsäsongen. Exakt, för att de slog ju ändå högt ställda förväntningar och stiger lite i förhanden. Och vi snackade faktiskt lite Nvidia i morse med Herman Olsson på Brock Milton. Jag tycker den är väldigt stark. Man kom in här och guidade på 78 miljarder dollar. Jag tror förväntningarna låg på 70, 71, 72. Så väldigt kraftigt över såklart i vanlig ordning. Men det jag tror att det där ger oss inte, det ger oss en indikation, men det säger inte allting, för att den information vi redan fått är egentligen från hyperscaler capex-siffran, och den vet vi redan att den kommer vara väldigt stark, nästan 700 miljarder dollar då. Så vi har fått en längre guidning kan man säga därifrån. Hela det programmet förstås på efn.se. Vi har också intervjuat WeSports vd som rapporterade i morse börsnykomlingen. Men vi ska få lugnande besked rörande den svenska konsumenten. För den såg i alla fall hygglig ut i KI-barometern som vi fick i morse, eller hur? Ja, hushållen fortsätter klättra uppåt. De är lite mindre oroliga för sin egen arbetslöshetsrisk. Man ser lite mer positivt på tillvaron, och jag tror ändå att elpriserna också tynger en del. Så om man inte hade haft de här höga elräkningarna i början av året, så tror jag man hade kunnat klättra ytterligare. Men hushållen ser en stabil bild. Det har varit mycket prat om hushållen ska spara mycket det här året. Sparplanerna ligger kvar på historiskt snitt ungefär. Så det ser ut som att man kan börja konsumera i takt med att inkomsterna växer. Ska de inte sluta spara och börja konsumera? Vore inte det bästa? Det skulle kanske för konsumtionsprognoserna absolut, men det som ligger i de flesta prognoser är att man sparar ungefär som man har gjort, men att man fortsätter då konsumera inkomstökningarna, och det ser ut som att man kommer göra i alla fall. Så det var lite blandad barometer, industrin var ner, hushållen är upp, men för Riksbanken, den inhemska ekonomin var stabil, fortsätter signalera tillväxt, så ja, rätt bekväm. Och kanske för den nyfikna, prisplanerna i detalj dagligvaruhandeln föll som en sten inför matprismomssänkningen. Och det har ju kommit in nu i de här kommande 3 månaderna. Så att man kan också se fram emot lägre matpriser här till april. Och i USA har äggpriserna backat med 63%, lärde jag mig på State of the Union-talet. Oj, ja. Precis. Källa. Stabil källa. Fler matpriser har gått upp än ner, förlåt. Men jag tyckte att jag reflekterade lite att man ser att skillnaden i stämningsläge mellan män och kvinnor ökar lite här i februari. Backade då för kvinnor konfidensindikatorn, men steg lite för män som verkar självsäkrare. Någon reflektion kring det? Oj, gud, det var ju intressant. Det kanske är lite linje med liksom tonus eller vad man ska kalla det för hos män och kvinnor. Att, ja, män tenderar kanske vara lite mer liksom hyperbola i sina uppfattningar. Men det var överraskande ändå. Det skulle skilja sig. Ja, man hade ju kunnat gissa att männens sentiment skulle dras ner mer av elpriserna. Men det kanske är lite anekdotiskt. Ja, det känns som de jobbar mest av höga elräkningarna och verkar vara mest berörda av det. Men det är klart att börser har gått bra. Det kom ju också finansmarknadsstatistik i morse som visade att äldre
äger aktier i större utsträckning än tidigare, alltså den här generationsklyftan. Och kanske finns det några kvinnor men också i aktieägande och annat som spelar in. Who knows? Vi har en hyperboltrappa med Elon Musk högst upp. Och sen nästan alla män och sen kvinnorna. Är det en Det rimlig kanske ordning? är dagens spaning. Hur ser dagens nyhetsflöde ut? Ja, men vi har FTSE som handlas på all time high och dras upp av att Rolls-Royce stiger med 5% på en stark rapport och ett stort återköpsprogram. Något tristare är det för Stellantis som för första gången redovisade en helårsförlust. De meddelade en nedskrivning i början av februari som fick aktien att då falla med 25%. Men för att avsluta med lite börsglädje så stiger Puma på Frankfurtbörsen efter en mindre förlust än befarat. Kanske konsumentvärning där också. Jag tycker tyska, både PMI och vad det, jag blandar alltid ihop, IFO och, ja precis, ser väl försiktigt hoppfullt ut. Det går åt rätt håll. Det går åt rätt håll. Tittade ni på det här State of the Union-talet förresten? Eller ni? Ja, jag kände inte att det fick så lång tid av mitt sportlov faktiskt. Jag var tvungen Men jag har att lyssnat på recaps. Ja, Jag börjar lägga lyssna in sömn. alla talking heads. Här. Vad säger de på liksom NPR? Vad säger Fox? Vad säger poddhögen och så vidare? Jag tänkte vi ska prata om ett amerikanskt fenomen. Han hade ju ett par ofinansierade utspel får jag väl säga. Och du ville prata om något som heter Invest America som är ett intressant. Ja, vilket jag tycker är ett typiskt exempel på... vi har ju alla sett de här siffrorna vad svenskarna tycker om Trump och att det liksom är i linje vad vi tycker om Putin. Så jag har ganska svårt att få gehör för den här jättefina idén som då heter Invest America. Någonting som en riskkapitalist som heter Brad Gerstner började prata om för jag tror 5 år sedan. Det vill säga att tänk om alla barn i USA skulle få vara på marknaden under ganska strikta villkor men ändå få ta del av den fina uppgång som ett långsiktigt sparande kan ge. Så nu kan då föräldrar till barn som är födda 2025 till 2028 då, så kommer man då kunna ansöka om att starta ett sådant här konto. Staten sätter in $1,000. Det investeras då i S&P 500, så blir det index och sen så kan man få tillgång till pengarna när man är 18 och de är väldigt villkorade. Alltså barnen kan använda det till bostad, business och sen var det någonting annat. Studier, va? Studier, precis. Vilket jag tycker är ett jättefint fenomen eftersom vi typ i praktiken har någonting liknande i Sverige redan för medelklassen och överklassen. Alltså att man sparar sitt bidrag, barnbidraget. Jag kan ändå vara lite orolig för det här liksom opt-in-systemet, att man behöver ansöka om att komma in. Jag kan ändå tänka mig vilka kommer göra det. Det kommer vara de som redan sparar, de som har en liksom hög finansiell literacy, eller vad man säger, som har koll på att det finns. Så jag kan ändå vara orolig att det inte når ut till de som verkligen skulle behöva det. Skulle ju vara betydligt mer sympatiskt om det var någonting som man delade ut vid födseln än att du behöver söka om det. Förmodligen, jag vet inte hur det kommer vara i USA, men det är oftast ganska krångliga processer i USA, inte minst för att kunna ta sig igenom en sån här. Ja, men en annan, alltså nu blev jag positionerad som Trump-älskaren här nu, men Vita husets chefdesigner är ju Joe Gebbia som alltså var en av grundarna till Airbnb. Så jag håller verkligen med om att som med alla finansiella tjänster så är så här räckvidd det stora problemet. Men om man tittar på den landningssidan, de lägger $8 miljoner på en Super Bowl-annons. Det finns lite att önska där såklart. Men alltså från ett rent typ beteende-design-perspektiv är jag rätt imponerad av den här onboarding-processen. Betydligt enklare än många av våra svenska storbanker. Så fick jag det sagt. Ja. Och fördelar och nackdelar om man tänker jämfört med den svenska modellen då med barnbidrag? Om jag bara får säga, jag tycker ju att alltså, sparar man hela barnbidraget, vilket ju är lite av en så här, det är väl det största humble bragget som man kan göra liksom, hela enskilda pappor och kompisar, så är det väl att så här, men barnbidraget är ändå till för att man ska spendera på sina barn här och nu. Det ska inte sättas upp någon liksom ouppnåelig tröskel för vissa av oss. Så jag tycker det är toppen att alla har typ samma möjlighet att vara med på samma villkor på börsen, alla barn då. Vad tycker du om avancerföräldrar eller optiföräldrar? Ja, men jag har ingen åsikt om vad de gör med sina pengar. Men det är klart att det är 2 helt skilda saker. Att få ett barnbidrag kontinuerligt. Alltså, i USA skulle det vara revolutionerande för många låginkomsttagare. Alltså, man kan inte jämföra att få $1,000 som sen ger en liksom,
potentiell avkastning vid 18 års ålder med att ändå få ett stöd som hjälper till. Inte minst affordability, jättestor fråga i USA just nu. Att ha barn är en av de viktigaste sakerna där. Så att man kan inte riktigt jämföra dem. Och jag är lite oklart om svenska föräldrar kanske ändå skulle spara om det är det här barnbidraget. Det är ju inte så att man lägger ju massa pengar på barn som är mer än barnbidraget för de allra flesta oavsett. Och sen så sparar man och då blir det en summa som man kan ta på, tänker jag. Att det blir ett ankare för vad man ska spara varje månad snarare än att man lyckas ha barn gratis och spara barnbidraget. Det verkar Men jag tycker det är en fin signal och en så här spännande inlärningsresa för då alla barn som då rent hypotetiskt får vara med om. Ja, men se vad ett index kan ge på 18 år. Det är börskulturellt positivt, får man ju säga, att det kan vara fostran ungefär som pensionssparande i Sverige. Att man många fler tvingas aktivt bli sparande och intresserade. Får de makroekonomiska konsekvenser? Nej, det tror jag inte. Vi får se hur stort fenomen det blir förstås. Men däremot så noterade jag att det är väldigt smalt vad man kan spara i om man jämför med svenska modellen. Så en anledning till att kronan har haft motvind är för att vi sparar utanför Sveriges gränser. Här ska man ju spara i USA. Så de borde ha tvärtom om att Trump vill ha en svagare dollar. Det blir ju på något sätt lite dollarpositivt att du tvingar in pengarna. Och sen, det är inte mitt expertområde men lite hjärtfråga ändå. Vi har en utmaning med mycket indexsparande redan idag. Om du här ska sätta in detta i ett index, egentligen en indexfond, så får du ännu mer passivt sparande, relativt aktiva. Vilket på sikt tror jag kan vara lite av en utmaning. Men om det blir ett jättestort fenomen, pyttelite dollar positivt då. En sista tycker jag häftig signal. Det är ju Dell-familjen står ju för en ganska stor del av kakan. Alltså de har ju, committat 6,3 miljarder dollar till det här sparandet och Brad Gerstner har ju också gått in med ganska mycket och de letar efter filantroper. Så jag undrar lite om de har hackat det här med miljardärskatt på ett ganska fint sätt. Frivillig miljardärskatt. Exakt. Väldigt speciellt system. Väldigt speciellt, men väldigt amerikanskt också. Men jag tänker lite, jag såg Christer Gardell sitta här och prata om sina idrottssatsningar. Absolut. Alltså symbolvärdet att liksom sådana som Michael Dell, Brad Gerstner, sen var någon riktigt sån här namnkunnig också som jag nu tyvärr tappar namnet på. Jag menar att de är med i den här kampanjen tycker jag är rätt häftigt vad de har lyckats samla för människor. Apropå flöden, så var jag inne på flöden in och ut ur USA. Vi hade faktiskt en graf som jag plockade upp från Ålandsbanken i morse om att USA faktiskt går relativt dåligt jämfört med resten av världen på börsen. Europa är vinnarna. Jag vet inte om du har någon marknadsreflektion eller en valutareflektion också här. Nu har inte jag sett den här grafen förut, så är den i våra pengar eller deras pengar? Är de i lokal valuta, de här graferna? Jag hoppas att jag skulle fråga det. För annars är det klart att dollarförsvagningen spelar ju roll för svenska sparare. Men det har väl varit lite av ett tema också. USA var ju väldigt högt värderat när vi gick in i det här året. Så inte förvånande utifrån det om andra börser skulle gå bättre som inte har en lika hög värdering. Det speglar ju inte det man hörde tisdagsnatt då, State of the Union. Då var det ju verkligen världens bästa börs. Världens bästa börs. Wow, vad han har åstadkommit. Så hatten av till DN som gjorde en ganska snabb faktakoll i morgonens tidning. Ska vi prata om Citrini-rapporten också? Vi har ju ändå en arbetsmarknadsexpert och en psykolog så det kan inte... Ja men verkligen, och den här relativt okända då, Substack-bloggaren har ju vänt upp och ner på kanske inte världen men åtminstone marknaden lite här, tankar kring den rapporten. Men det är ju anmärkningsvärt att en science fiction-berättelse på Substack-blogg får börser att och aktiekurser att flytta på sig. Så nationalekonom kan ju ha synpunkter både på den ekonomiska setupen och arbetsmarknad. Men tar man den ekonomiska setupen så kan man för det första konstatera att det är rätt svårt att ha en skenande produktivitet, ökad produktion, men att efterfrågan ska kollapsa. Det blir rätt krångligt att få ihop det i BNP, försörjningsbalansen. Men det bygger väl på, förlåt att jag avbryter, vi har en obegriplig bild här. Du har en vanlig konjunktur till vänster som går upp och ner, och men till höger så blir folk av med jobben för att de blir onödiga på grund av AI och då slutar de konsumera. Precis. Men vad driver då produktivitet och investeringar om inte efterfrågan finns där? Det blir ju frågan. Det är väl du behöver ju ha
för att produktionen ska öka så behöver du ha investeringar eller konsumtion eller offentlig konsumtion. Du behöver ju ha den här matematiska balansen. Men alla investeringar sker väl i AI-segmentet på något sätt och där sker produktivitetsökningar. Men vi som sitter här med... Men varför görs de då? Om inte efterfrågan, om ingen kan köpa de här tjänsterna. Alltså, det är ganska stretchat antagande att du ska lyckas få den här loopen. Ekonomiskt kan du med ett antal du kan få ihop någonting som liknar det. Men generellt, om du får en produktivitetsökning som i det här fallet skulle vara mycket större än vi någonsin har sett, så bör det också generera en mer produktiv ekonomi någonstans. Att allting ska försvinna i det svarta hålet hos de här väldigt få. Det är svårt att se. Och då sa den andra kritiken, var är politiken? Då skulle ju politiken kliva in. Och sen kan man ju diskutera tidsramen. Det blir ju slagkraftigt när man pratar om 2028. Men alla teknologier tar ju tid att implementera. Vi har alltid sett den här S-adaptionen. Därför att det finns trögheter i både mänsklighetens beteende men i regelverk och annat. Men om vi tar oss till arbetsmarknaden som jag tänker vi ska prata om. Där har man kanske allra starkast antaganden om att det inte finns några nya jobb som skapas eller alla potentiellt nya jobb som skulle kunna skapas gör AI också. Och vad kommer energin till att kunna göra allt som mänskligheten idag gör? Det är ju mer så här tidsramen. Men vi har alltid sett att i alla tider, i alla teknikskiften så finns det en människa på arbetsmarknaden som står till arbetsmarknadens förfogande så finns det ett jobb. Det kan bli en friktion under tiden. Men historiskt har vi alltid sett den här naturlagen hålla. Och det var ju när kvinnor kom ut på arbetsmarknaden, det tycker jag är ett ganska bra enkelt exempel att förstå. Då var ju många oroliga, men här är ju männen och vad ska de här kvinnorna som kommer in och tar jobben, vad ska männen då göra? Men det blev ingen massarbetslöshet bland män, utan när man kommer mer människor in så skapas det också fler och fler jobb och efterfrågan är väldigt dynamisk. Det var mycket bättre. Jag skulle börja prata om kol. Mycket bättre som jämställt. Jag tycker att alla ska läsa den. Alltså det är spännande som science fiction eller som men vad händer om någon springer på alla de anekdotiska bevis som vi hör runt omkring om liksom, utvecklingsbolag som inte längre kan sälja programmeringstimmar för att Claude Code gör allting och så vidare. Men jag tycker det här antagandet att jag är lite inne på det här ordet Jevons paradox, att man ändå brukar prata om att när en resurs blir mer effektiv så ökar användandet av det. Och jag tycker inte riktigt de kommer med ett bra argument för varför skulle liksom det inte gälla för intelligens. Alltså intelligens inom citattecken, för det är ju bara statistik. Det tycker jag är, alltså att släppa på en så här intelligenstitel på det är ju liksom Sam Altmans PR-avdelning alldeles för mycket cred. De har varit otroligt duktiga med sitt doomer narrative. Men alltså om det blir billigare och billigare med intelligens, det kostar lika mycket som el. Varför kan man inte då se att fler och fler använder det? Ja. Och jag menar, det finns väl hur många områden idag där man tänker att så här, men här skulle man kunna verkligen sprinkla lite intelligens. Alltså oavsett om det är, och inte för att vara taskig mot några yrken, men oavsett om det är liksom förskolepersonal eller controllers eller programledare. Alltså det kommer alltid användas. Det är så otroligt svårt att köpa det här substitutnarrativet. Ja, och där inga nya jobb heller kommer till. För Exakt. om du då kan ha mer intelligens, då blir det ju nya jobb som idag inte finns men som skulle kunna vara lönsamma att ha där man har ett mänskligt komplement till AI. Och jag tänker, det här har vi varit med om historiskt. Alltså Keynes skrev på 30-talet att vi skulle jobba 15 timmar nu därför att produktiviteten skulle vara så hög. Och han hade ju egentligen rätt i produktivitetsdelen. Men däremot så missbedömde han ju efterfrågan. Vad vi efterfrågar idag versus vad vi efterfrågade för 100 år sedan. Och det där tror jag också kommer gälla i framtiden. Och sen ska man komma ihåg, det är fortfarande så att det är brist på arbetskraft. Det är brist på förskolelärare, det är brist på liksom, vårdskola, omsorg, försvarsuppbyggnaden, infrastruktur. Alltså, det är ju många fler företag som säger vi saknar människor att göra det vi ska ha. Snarare än att alla blir arbetslösa. Och jag kommer ihåg för 10 år sedan pratade om digitaliseringen som skulle göra oss alla arbetslösa. Vi sitter här idag ändå. Så det är klart osvuret är bäst, men jag tror på komplementstanken snarare. Sen kan det bli disruptivt. Absolut att vissa personer förlorar jobbet och att det är svårt att hitta ett jobb direkt där. Så det ska man inte underskatta och det är det som gör att det känns läskigt. Men att alla jobb skulle försvinna och att
all produktivitet som skapas försvinner in i ett svart hål som ingen får del av. Som ju ändå är lite premissen i deras text. Det har jag svårt att tro. Och definitivt om 2 år. Börsreflektionen är att då kan man i princip köpa allting som handlas ner på den här rapporten. Ja, det gick ju upp igen. Ja. Alltså, samtidigt som någon som har sagt upp både 1 och 2 SaaS-tjänster här i början av året för att jag har byggt dem själva, så tycker jag ändå att det finns ju någonting spännande i när vem som helst då kan bygga sina skräddarsydda verktyg, och att så här, API-kopplingarna och kanske rådatan och sen såklart de här tokens man köper från Anthropic och så vidare. Där finns ju ett värde, men alltså, jag ändå ser verkligen framför mig en tid då, alltså operativsystemet så som vi känner idag, att man klickar runt på appar och så här, det känns ju inte som att det är här för att stanna. Alltså folk kan skapa det själva. Så jag är såklart lite ändå. Ska jag bygga en ny Uber-app varje gång jag åker taxi alltså? Är det budskapet? Ja, eller så kan jag bygga en och så... Men som de skriver i exemplet, att så här, de har ju just delivery och den här mikromobilitet som exempel. Att så här, men det kommer en uppsjö av aktörer som bygger det, och så konkurrerar de om vilka kan ge tillbaka mest av leveranskostnaden eller transportkostnaden till de som kör. Så alltså, varför inte? Om trovärdigheten i transaktionssystemet, om det finns. Det är för att det finns en first movers advantage. Det är lite som bitcoin. Vem som helst kan ju skapa en värdelös kryptovaluta, men den första värdelösa kryptovalutan är den som... Uber har, alltså, de som kan måtta med hjälp av nätverkseffekter, absolut. Så här. Men jag vet inte hur mycket liksom, Uber är beroende av sina nätverkseffekter av chaufförer och sånt. Om det finns en intermediär som är ett system som bara kopplar ihop chaufförer med kunder, och chaufförerna som får tillbaka mest av kostnaden. Men jag tror man ska skilja också på att det kan ju vara en otroligt stor transformation utan att alla jobb försvinner. Därför vi har ju gått igenom otroligt stora transformationer många gånger förut. Och under en övergångsperiod kan det absolut bli stökigt. Men jag tror så man ska inte tolka att arbetsmarknaden kommer fortsätta finnas som att ingenting kommer hända. Men taxibilarna kommer ju fortfarande köra. Det är bara några på huvudkontoret på ett företag idag som gör det, som byts ut till någon annan som tjänar pengar. Alltså, så att det har ju egentligen inte så mycket arbetsmarknadsimplikationer på det. Och sen tror jag politiken, alltså, det var kanske det jag saknade allra mest i den här. Vi såg under covid att det finns en otrolig handlingskraft om systemet skulle kräva det. Skulle du hamna i ett sånt läge som blir så problematiskt som man målar upp i det scenariot, då kommer politiken kliva in. Man kommer omfördela, men man kan också skapa inflation, har vi sett, på ett sätt som man inte trodde på 2010-talet, som ju de drar en hel del av teorierna kring, tror jag. Och ner på människors beteende, apropå jättebra exempel med pandemin. Ja. Alltså vad vi förändrade våra vanor liksom, så snabbt. Hur vi har möten och hur vi levererar värde och allt sånt där. Hur vi handlar. Så. Och det fanns aldrig så många jobb som precis efter pandemin och de stimulanserna. Så att saker och ting förändras hela tiden. Det är ju på något sätt budskapet. Jag har en marknadsspaning då. Ja. Det här efter pandemin, så fort det blir kris, då blir det mera pengar i systemet. Det är go-to-lösningen, så kommer det bli en gång till. Så vi kommer ha fortsatt inflation, lägenheter upp, guld upp. Vad tror du om det? Det är inte en spaning. Nej, men jag tror absolut på kort sikt att det kan vara mer inflationistiskt. Och man har ju lärt sig penningpolitiken. På lägenheten ner alltså, för du har högre räntor. Ja, precis. Lägenheten är lite klurigare. Vad var det jag la under? Bundna bolån som jag la under julgranen. Julgranen när jag var här i december. Det var väl en ganska bra julklapp, tror jag faktiskt. Tvinga fram en marknadsspaning från dig också. Ett köptips. Oj, gud, ett köptips som sysslar ju verkligen inte jag med. Alltså. Det är kul. Ja, men det är därför det är kul. Nej, men Jesus. Jag har gjort så himla många misstag, men jag tycker det är kul att fundera på. Men vilka har liksom den viktigaste råvaran i det här skiftet? Alltså, jag kommer ihåg när det begav sig, så var jag rätt inne, hade jag bra timing på Saber Technologies, som gör ju all rådata som alla flygbolag och flygbokningssystem gör. Nu har jag inte tittat på Saber Technologies sedan 2 år tillbaka, men alltså den typen av dataleverantör är ju väldigt centrala. Något lugnande budskap till de som tittar, som sitter ute med AI-ångest och som jag har svårt att sova på nätterna? Nej, men jag tycker vi har fått jättemånga bra från både mig och Susanne. Men alltså återigen, Jevons Paradox har varit sann för otroligt många liksom, resurserna de har effektiviserat, så använder vi mer av det. Och jag ser inga trovärdiga argument för varför det inte då intelligens. Alltså
smarta beräkningar, att det inte skulle gälla, att samma paradox inte skulle gälla det. Jag hade hoppats att jag skulle få någon slags medborgarlön. Så jag kunde... Det där tror jag verkligen Nej, inte på. det är en vit- Jag kan sträcka mig till liksom Trump-accounts, men ja, mer än så. Det är Star Trek-världen då, där vi bara kan... Hoppas att den kommer snart. Tills den gör det så får ni spara, gneta, arbeta och titta på Börslunch för placeringstips. Det här tyckte jag var ett väldigt ovanligt men väldigt uppskattat och lärorikt program. Men nu mår vi lite bättre, Gabbe. Och faktiskt dessutom Tillfälligt. bättre. Så går det att Härligt. söka hjälp hos proffsen. Fortsätt göra det via vår kanal. Vi ses igen imorgon. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.